Om vi hade priser för årets sämsta person hade nog denna IS-terrorist fått en pokal. Men det har vi inte. Istället blev terroristen hitflugen och får bidrag och boende av vår skattebetalare. Perfekt! Visst blir man glad när styrande politiker format ett system som gör att du och jag tvingas betala för terroristers uppehälle? Att våra skattepengar går till att människor som bokstavligen hade som mål att utrota oss och förstöra vårt land får bidrag och kan ligga i soffan och glo på TV. Superglad man blir. Men vad har denna terroristen då gjort? Jo, hon står nu inför rätta för att ha använt sina barn som barnsoldater. Här ser vi ett av hennes många barn stå med vad jag tror är något slags raketgevär. Jag vill varna känsliga tittare för nästa bild. Den illustrerar också ett av hennes barn stoltsera med döda människors huvuden. Vi flyger alltså hit dessa människor. Svenska regeringen ser till att plan flyger från Sverige ner till Syrien för att hämta hit människor som har begått dessa handlingar. Hur är det ens möjligt? Och en annan sak, är det verkligen i linje med deras miljövänliga politik att flyga terrorister fram och tillbaka för skattebetalarnas pengar? Den här terroristen ska också ha gift bort flera av sina barn uppger en person med insyn. Men inte nog med allt detta så påstår terroristen själv att detta inte är hennes fel utan att skulden ligger på hennes döda son. Precis. Det är ju aldrig dessa människors fel och det är alltid synd om dem. Och jag glömde helt bort det. Stackars lilla terrorist. Vad som borde skett här istället för att vår inkompetenta regeringen löser och flygplan till dem är att klippa medborgarskapet och säga vet du vad? Lycka till med livet som du valt till dessa terrorister. Ha det gott. Hej då. Men i Sverige så går nu istället organisationer ut och kräver att fler terrorister ska få komma till Sverige. Ta hem de svenska IS-männen från Syrien och utred dem i Sverige. Civil Rights Defenders påstår att Sverige och andra länder behöver ta ansvar. Okej. Okay. Varför ställer jag mig själv frågan. Varför ska vi ta ansvar? Varför ska våra skattepengar gå till terrorister? Varför ska svenskar tvingas bli granne med dessa människor? De har valt att åka till Syrien och slåss för en terrororganisation då får de stå sitt kast. Då har de förbrukat all sin rätt att befinna sig i Sverige. Det är fullkomligt orimligt att svenska folket ska tvingas betala för bidrag till dessa terrorister. Det är inte synd om människor som har begått dessa fruktansvärda handlingar. Det är inte synd om människor som stoltserar på bilder med huvuden av döda människor. Och det är absolut inte vårt ansvar att ge dessa människor boende och bidrag. De ska inte få sätta foten i vårt land någonsin igen. Tack för att du tittade.